Hej, mitt namn är Axel Ragnarstam. Jag arbetar som scenograf, kostymdesigner och formger produktioner för flera stora scenkonsthus i Sverige. Däribland Göteborgsoperan, Spira i Jönköping, Cirkus i Stockholm samt fria grupper. Jag arbetar med såväl stora institutioner som mindre experimentella sammanhang, vilket har gett mig bred erfarenhet och stor flexibilitet i mitt skapande. Mitt arbete omfattar allt från idé och gestaltning till praktiskt tillverkande av scenografi samt framtagande av ritningar och 3D-animationer med målet att skapa tydliga underlag till verkstäder och ateljéer. Jag strävar efter en tydlig visuell helhet där scenografi och kostym med resterande konstformer samspelar och stärker berättelsen, där scenrummet fungerar som en aktiv medspelare. Hoppas vi ses för ditt nästa projekt.